Ica Ulf, kom hit. Ja, vad är det, Stig? Det här är veckans kortvaror som jag har i min butik. Packa upp dem. Okej, Ica Stig. Jag vill bara göra bra jobb, det vet du. Jo du. Ica Cindy, Ica Sebastian, kom. Vad gör du? Jag kom på, om man lägger veckans kortvaror direkt i vagnarna. Det är bara att komma, ta dem och betala. Men det är ju inte säkert att alla kunder vill ha just de här varorna. Det här är ju kanonpris. Vem vill inte ha det?